Hallå, i dagens lilla klipp tänkte jag spela lite My Little Pony-spel. Har ingen aning varför, jag känner bara för det. Vi klickar in på något, den där till exempel. Oj, ni ser inte ett dugg här, jag får flytta upp den där. Oj, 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 oj. Ja, man. Vi tog något annat, för det jag klickade mig in på, det fungerade faktiskt inte, men... Hallå! Jag har hittat spel. Okej, nu ska vi göra någon här. Rainbow Dash. Den här musiken är ju lite jobbig. Okej, vi kör. Om man ska göra så här. Den var inte snygg. Den var snygg. Ja, det var den faktiskt. Oj, titta på henne. Okej, nu kör vi. Jag gillar färgerna. Ögonen. Där får du ha röd. Vi ska göra så här så snabbt som möjligt. Det är en challenge. Vi ska göra så snabbt som möjligt. Här gillar jag. Det är så sitt. Ja. Nej. Ja. Skor. Skor. Den antar jag. Okej. Är vi klara eller? Det här var bara för att testa spel. Det blev en väldigt kort video. Jag vet. Det blir jättekort video. Men det var en challenge att jag skulle göra det så snabbt som möjligt. Och vad är det här för spel nu då? Jag testar bara varenda spel. För jag har... Jag ska göra det så snabbt som möjligt. Jag fick in en annan vinkel här nu. Jag känner att den blev lite bättre. Okej, nu kör vi. Play antar jag. Herregud, vad är det här? Jag gör henne så olik henne som möjligt. Okej, det är olik henne. Där tar vi. Jag sätter på lite musik. Där var den klar. Det har gått 4 minuter på den här videon. Jisses bananer. Vad tycker ni om hon? Så. Ge gärna det här klippet en tumme upp. Prenumerera och ge den en kommentar. Så ses vi i nästa klipp. Hej då alla meloner.